Men det är en person som misstänks ha gett sig på flera personer på ett asylboende där och bland annat med kniv. Båket ska ha startat kring midnatt och då misstänks en man ha misshandlat en person på ett asylboende i Boden alltså. Sen så ska gärningsmannen ha försvunnit för att eh, sen komma tillbaka och ge sig på ytterligare en person och då med kniv. Detta skriver norrländska socialdemokraten NSD. Den man som har gripits misstänks nu för narkotikabrott, misshandel och grov misshandel enligt samma tidning. Men det är oklart vem den gripna personen är och enligt polisen hade det inte klarlagt vad han har för koppling till det här asylboendet.